ganska god tid på sig innan han släpper mot Randrup. Så kommer skottet! Det blir ett ganska farligt skott. Kristoffer Olsson tar den här hörnan för AIK. Den är låg mot främre. Oj, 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 så nära. Det är i ribban. Den främre igen. Blomberg i bra skottläge. Och vilket mål sen. Han får drömträff, Johan Blomberg, utifrån. Även den sista perioden. Återigen en väldigt, väldigt farlig hörna för AIK. Den räddas med Sundgren. Får en chans till. Så kommer lyftningen mot Goitom. Tempo växlar perfekt. Oj. Och vilken passning till Stefanelli! Nej, Goitoms passning, vad är det där för någonting? Ja, det är underbart. Ja, vilket sätt han gör det på. Vad sa jag nyss? Nisse Johansson. Magiska uppspel gång på gång på gång. Och ja, vi kan väl räkna in den här passningen till Goitom. Goitoms passning i sin tur är ju stråtvassare ändå nästan. Och det finns väl få som kan klaga på Stefanellis avslut också. Har du sett någon läckare framspelning i allsvenskan nu? Ett av de snyggaste spelmålen jag har sett i allsvenskan som helhet. Sen är det klart att Goitoms... Frispack utifrån. Åh, det är en touch på den där! Det är reducerat. Kristoffer Olsson med den här hörnan som nickas i mål! Höjker Högson. Lyfter hörna. Ja, jättefin. Vi ska också berömma Kristoffer Olsson. Det tredje, fjärde serven där utifrån. Den långa hörnan är bra mot Jebali. Så kommer skott av Gustafsson! Bra fart. Lindqvist pumpar på bra ner mot kortlinjen. Han släpper fint tillbaka också. Stefanelli! Gör AIKs fjärde för kvällen. Ja, Stefanelli hela vägen. Det är han som vinner tillbaks bollen. Påminner om en Duracell-kanin, kände jag nästan han tog. Släpper in väldigt fint! Och titta på det där! Gör hattrick Stefanelli! 5-2 AIK! Som gör sitt tredje mål för kvällen. Ja, återigen gatan ute till höger. Timingen, jag tror, in i mig. Ja, fan, är bra skottläge! Det är en suverän räddning av Kevin Storellegård. Hela tiden, nytt inlägg. Och här kommer Rennick. Sebastian Larsson. Larsson in i straffområdet, kommer först och det är matchens första mål. Sebastian Larsson spräcker målnollan. Det är 1-0 AIK i den 23:e matchminuten. Dimitraidis hittar ut till Tarik Elunossi som skjuter ribba in. Det är 2-0 AIK. Norske landslagsmannen gör 2-0 för AIK efter en blixtsnabb omställning. Det
är väl mittbacken i AIK. Panjotis Dimitraidis som i sensätt. Ny fin boll ut på vänsterkanten till Saletros. Nytt inlägg Saletros och här kommer Tarik Elionossi och det är mål igen för AIK. Det är 3-0 i den 39:e matchminuten. Kanske blir det en minut i alla fall. Här kommer ett nytt jätteläge och det blir en boll som via enskilde spelare. Den olyckliga Simon Stigenberg styr in i eget mål. Det är 4-0 för AIK. Förmodligen det sista som händer här. Bär ut mot Rashidi. Här kan det bli ett intressant läge. Rashidi tvekar, kanske borde på att gå på skott. Och så blir det ett enkelt mål för Tarik Elionossi som gör sitt tredje den här eftermiddagen. Vi har 5-0 för AIK. Ja, det är räddning! Ny straff, nytt mål. Den här gången går det bättre. Bilal Hussein är det som lugnt och säkert. Vi kommer få tilläggsminuter den här halvleken. Vi har ju haft lite byten och sådär. Och här kommer en möjlighet då för Strandegård som gör mål. Den unge Tom Strandegård som gör sin första A-lagsmatch får också göra mål när han gör 7-0. Återigen en lång hörna och där kommer 1-0 för AIK. På den bortre stolpen Per Karlsson signalerar för ledning. Per Karlsson gör sitt första mål för säsongen. Ishizaki lyfter bollen perfekt och det är 2-0 för AIK. Och det är Daniel Sundgren. Och då sticker Mattias Ranegi för att värma upp. Två nickmål. Och AIK gör två mål. Kommer bollen till Stefanelli. Stefanelli, det är 3-0 AIK! AIK makt demonstrerar i första halvlek. Stefanelli gör sitt 50 mål i sin 11:e match för klubben i Allsvenskan. Och Häckens problem blir bara större. Det blir mer, det kommer bli mer. Helt osannolikt, helt osannolikt. Blomberg in i straffområdet till Rasmus Lindqvist och det är 4-1! Det är galet. Det är osannolikt. Det är 4-1 till AIK, vi har spelat i 37 minuter. Och de här lagen har sammanlagt släppt in 37 mål tillsammans under hela säsongen. Och här har vi fått se 5 mål. Eller Blomberg ut mot Sundgren som ofta är spelbar. Sundgren testar på skott och det är mål! Daniel Sundgren gör 6-1 till AIK. Så har jag 6-1. Det är 5-1 förstås. Oitom, ska han göra mål? Avdic vänder om. Kommer skottläge för Lindqvist. Och det är 6-1 för AIK. Raset är fullständigt. Effektiviteten är lysande. Rasmus Lindqvist gör 2 mål i matchen. Och därmed AIK 6. Återigen ett väldigt, väldigt vackert. Basi skarvar den där till Ishizaki. Ishizaki kommer in. Och gör mål! Stefan Ishizaki! Och vi sa ju... Ishizaki gör det där bra igen. Ishizaki har varit bra hittills i matchen. Blomberg in mot Isak. Ja. Så tar emot bollen och tar emot! Oj, oj, oj! Vilket mål! Ett mål i toppklass av Alexander Isak! Wow! Nebojša Novaković bugar sig inför det där agerandet ifrån Kuhn.
17-åringen som smaskar in det kunde. Så har man ju det i baktanke också säkert och extra noga. Titta på Sauli Väisänen. För Ofori, har han skottläge? Bra! Bra! Ebenezer Ofori, 3-0 AIK! Efter det att Sauli Väisänen visat upp bländande teknik. Ett ytter på kanterna. AIK här belönar varandra med passningar och det där är från Lobasi! Det är otroligt snyggt! Han vänder ut och in på Norrköpings försvaret så det blir soprent för 4-0. Riktigt fin. Först bra. Egen fart. Sundgren. Blomberg. Och här! Ja, det är så elegant! Volley av slut. Alexander Isak. Och 5-0 AIK! 5-0! 5-0! För matcherna mot... Jo, det var just det. Hans egenskap är att han gör mål. Afane, den ena inhopparen. Det där är en bra boll för Isak! Hans femte allsvenska mål! På sin 17-årsdag, Alexander Isak gör 1-0 för AIK i Stockholms derby. Samtidigt som det från Djurgårdssektionen har kastats in en banger. Ishizakis hörna. Hög och lång mot just Tomasi. Fel, men det blir rätt i alla fall för här kommer Tomasi. Och bara plöjer fram! Han plöjer! Delar av Djurgårdspubliken lämnar. Nigerianen Obasi, inhoppare, tar bollen och bara springer in och gör mål. Ja, det är nästan så att det var så enkelt. Får ett motlägg här med sig. Ta med sig den där först. Och sen är det svårt i straffområdet. Här är lite motlägg. Man har full kontroll på bollen. Försvararna vågar inte riktigt gå dit. Det är lätt att det blir straff. Och ja, det är riktigt snyggt. Bollen vid fötterna. Den studsar med någon motståndare. Man får den med sig ändå. Spiken i kistan. Ja, han bara springer in.